Välkomna tillbaka till min kanal. Jag gick precis upp, jag var ganska så trött. Men sen så såg jag på Instagram att någon hade lagt upp en bild att det var snö. Så då sprang jag upp och kollade och det är typ snöstorm. Åh, har ni inte någon mat? Det är inte konstigt att ni är helt till er. Kolla, massa snö. Jag tror inte det syns så bra, men det snöar väldigt mycket. Alltså jag vet inte varför, men jag blir överdrivet taggad när jag ser snö. Nu ska jag i alla fall göra frukost. Jag är så himla taggad på min frukost. Jag ska äta mackor med avokado och stekt ägg. Nu ska jag ut och gå och runda. Alltså det börjar snöa så sjukt mycket nu när jag gick ut. Jag är helt täckt. Zoegas har sin fabrik här precis och det luktar så jävla mycket kaffe just nu. Jag blir jättekaffesugen. Jag får dricka en kopp när jag kommer hem. Idag så blir det en ganska chill dag. Jag känner mig ganska trött idag. Men jag ska baka idag i alla fall, så det ska bli skitkul. Jag har velat baka lussekatter jättelänge nu. Jag har varit sugen på det sedan oktober månad typ. Men jag är lite hungrig nu så jag ska äta lite lunch. Vi har ju matlådor på nudelsallad så jag behöver inte direkt göra någonting. Det ska inte ens värmas. Det hände en liten olycka här i köket när vi höll på att diska, så jag bediskade. Så skulle jag sätta tillbaka några muggar i skåpet och när jag öppnade skåpet så ramlade ut tre stora muggar på mig, på honom och på en skål. Så nu ser det ut så här. Här är blött så jag ska vänta till det har torkat så jag kan dammsuga upp allt smått glassplitter. Men hela denna skålen gick sönder för att muggarna ramlar ner på den. Den här delen av köket får vi ignorera nu. Här är i alla fall städat och fint. Men jag tänkte i alla fall börja baka. Och jag ska göra både lussekatter och lussebullar. Och lussebullarna ska vara fyllda med marsipan. Jag är inget jättefan av marsipan. Men jag har jättemycket marsipan. Så jag tänker upp att prova. Det kan vara gott. Så jag använder ett recept från Arla. Så här ser det ut. Jag länkar det i beskrivningen också. Och där står att det ska vara till 36 stycken. Så jag tänker att jag bara behöver göra en deg och så delar jag den på mitten. Så den ena delen får vara till lussebullarna och den andra delen får vara till lussekatterna. Jag börjar med jästen. Då ska jag bara smula ner det här. I den här skålen så har jag varmt mjölk. Jag ska ta saffran, så häller jag i det i mjölken. Kolla, nu är det helt gult. Mjölken är lite varm fortfarande. Jag skulle bara värma upp den till 37 grader, men min mjölk blev lite varmare. Oj, 52 grader. Alltså jag önskar att jag hade haft en sån här köksmaskin.
som man använder när man bakar. Det hade varit så himla nice. Nu har vi en bra temperatur på mjölken. Så jag häller över det på saffran, eller inte saffranen, på jästen. I med strösocker. Och så i med kesellan. Se om det kan, man kan få ut den så här utan att behöva använda en sked. Det gick inte. Och kesellan gör ju så att bullarna blir lite mer saftiga. 100 gram smör. Vi ska ha i lite salt. Och det ska i as mycket mjöl. 17 deciliter. Så jag byter från den här träsleven. Och så tar jag elvispen och sätter på de här grejerna. Nu ska denna lilla degen få jäsa i 45 minuter. Så jävla lång tid. Här i har jag smör, mandelmassa och kardemumma. Det ska vara till fyllningen till saffransbullarna. Så jag ska bara mixa ihop det lite. Under tiden som allting jäser så ska jag bara sätta mig vid datorn. Jag smakar lite på fyllningen. Jag ska sätta mig vid datorn och göra lite jobbgrejer. Det är någon som har tagit min plats. Jag bara ska flytta på dig lite, Siri. Du kan få ligga i skolan. Men jag behöver sitta här lite. Alarmet ringde nu precis. Det har gått 45 minuter. Kolla. Åh jävlar. Den har fan runnit över min lilla burk. Eller burk. Skål. Okej, då ska vi se vad det är vi ska göra nu. Rör ihop ingredienser till fyllningen. Det har jag ju redan gjort. Dela degen i två delar och kava ut till rektangulära plattor. Bred fyllningen på halva och vik dubbel. Jag ska göra både lussekatter och lussebullar. Så jag delar halva degen. På halva degen gör jag lussekatter. Jag tänker att jag gör dem först för att det är enklast. Sen halva delen så gör jag lussebullar. Jag har fördelat dem med den här. Lägger vi den åt sidan. Jag tänker att jag tar så här bollar som är lika stora. Så att jag får ungefär lika stora lussekatter. Så. Jag ska bara kolla hur många grader de ska vara inne i. Nej, de ska jäsa också så det är inte lönt att jag startar ugnen än. Okej, nu så ska vi ha saffransbullarna. Så den här degen ska jag kavla ut. Sen på halva så ska vi bre ut fyllningen. Och nu så ska man vika över ena sidan. Oh fuck. Degen gick sönder. Detta är ju jättesvårt. Helvete. Och så ska man göra det här till 18 remsor. Och så ska man ju snurra det här på den jävla vänster. Jag vet inte riktigt hur. Kolla min fula bulle. Dessa har nu jäst i 30 minuter. Kolla vilka stora lussekatter. Fan, katthår på dem redan. Självklart så ska vi ha russin. Nu så ska dessa gräddas i 5-8 minuter på 225 grader i mitten av ugnen.
Vi tar pärlsocker på dessa. Jag skulle gjort lussekatterna lite mindre. Det blir såna här riktiga big boutar. Men man ser knappt russinen för att jag tryckte dem väldigt långt in så de inte skulle ploppa upp. Hjälper du mig att baka? Jo, hon är väldigt intresserad av lussekatterna. Särskilt av plåten, men den är ju varm. Så hon suttit och typ slatt på den med tassen. Försiktigt för att hon bränner ju sig. Kolla nu. Akta nu så du inte bränner dig, Siri. Den är varm. Du får vara försiktig. Du har ju känt flera gånger nu att den faktiskt var varm. Då kanske man inte ska fortsätta. Hon är så nyfiken. Jag håller på att fixa de sista nu. Och för det blev tre plåtar. Så dessa tänker jag att jag ska ha in och sen när de kommer ut så ska jag pensla på smält smör och sen doppa dem i socker. Så här har vi lussebullarna, de med pärlsocker och sen de här som är doppade i strösocker. Jag smakade lite på dem med mandelmassa i. Och jag måste säga att de var faktiskt jättegoda. Och jag gillar inte mandelmassa, men det smakar inte så mycket utan det smakar bara saftigt. Så tips, prova att göra sådana. För de var faktiskt jättegoda. Av med dem. Som ni säkert ser så är ju mitt hår fettigt. Men det är för att jag ska tvätta det idag. Men jag ska bara lägga i lite olja innan jag gör det. Ni kommer få en hel video med min hårvårdsrutin denna månaden. Så om det är någon som undrar vad jag gör och så här. Och jag tänker att jag ska visa hur jag stylade. Men skulle ni vilja se när jag stylade med värmeborste. Det har jag inte gjort på senaste tiden. Men jag har gjort det innan. Och jag vet att jag har fått frågor innan om jag kan visa hur jag gör det. Eller vill ni se hur jag stylade när jag använder plattång. Som jag har gjort nu på håret. Så ni får gärna lämna en kommentar på vad ni hade velat se. Plattång eller värmeborste. Men ni kommer få en väldigt djupgående video om min hårrutin i alla fall. Alltså mitt hår har ändå blivit ganska långt. Jag klippte ju ändå det rätt kort. Det växer som ogräs. Och det är ändå inte så länge sedan jag färgade det med den där toningen. Jag har ändå en utväxt på typ hit här. Jag vill bara att håret ska växa, bli långt och långt och friskt. Men jag tar lite kokosolja. Så ska jag bara sätta upp håret så får det här sitta i en stund. Alltså min lugg har nästan blivit så lång så att jag kan sätta upp det. Så den kommer med så här när jag gör en sån här knut. Jag får nästan den bakom öronen. Typ en månad till sen kommer jag kunna ta bort den. Så det är skönt. Jag vill inte ha så kort lugg. Det var fint när jag hade det men jag trivs inte så bra i det. För att jag tycker inte om att ha håret i ansiktet. Oops.
Så det vi äter är ju typ det jag förberedde igår med potatisen, paprikan, broccolin och jag äter biffar. Och Sebbe har fläsk. Kornbitar. Sebbe brände sig mat lite. Men han har fläskfilé till. Nu måste jag verkligen hoppa in i duschen och tvätta håret. Det tar ju sin lilla tid. Och så, jag fattar inte, tiden bara springer iväg. Det är typ så här varje dag. Jag tänkte att jag kunde dela med mig, nu blev det väldigt, väldigt mörkt. Jag kunde dela med mig av min typ hand- och fotrutin. Alltså katterna är jättekonstiga. När jag kom ut ur duschen så satt Siri uppe på toaletten, alltså där man spolar. Och bara var jättekonstig. Och sen man låg mellan tvättmaskinen och toaletten och bara låg där och var jättekonstig. De har massa skit för sig. Men det jag skulle säga är att nu har jag en hand- och fotrutin som jag ändå har... Alltså, hållit igång med nu ett tag som jag tycker fungerar väldigt bra. Jag kan inte hitta strumporna så jag får ta de här vita. Men jag gillar inte dessa för de är så uttöjda. Så de ramlar av när jag sover. Just nu så är mina fötter ganska fina. För att jag går inte i stålhetter. Flera timmar om dagen. Ni som vet... Ni vet. Så fötterna är ganska fina. Så det jag brukar göra är på kvällen att jag bara smörjer in dem. Och så tar jag på strumpor. Och så brukar jag sova med det på. Jag kan faktiskt sova med strumpor på. Nu på vintern för att jag fryser så mycket. Men jag hade absolut inte klarat av det på sommaren. För det hade varit hemskt. Alltså jag har inte direkt någon bra fotkräm. Nu så använder jag den här. För att det är det jag har hemma. Men jag tycker inte den är särskilt bra. Men jag smörjer bara in fötterna. Och jag visar er inte det. Fötter är ganska äckligt. Jag har ju den här till händerna också. Och sen så har jag den här som är i en tub. Men den som är på tub är fan fetare än den här. Men det jag gör med händerna. Är att jag tar lite så här. Nu har jag lite ont i mitt finger här. Så när jag skar mig. Smörjer in. Och sen så är jag noga med att smörja in på naglen och nagelbanden. Och sen så har jag såna här handskar. De här har jag köpt på GK:s. Det är bara så här bomullshandskar som är bra att ta på efter man har smörjt in sig. Så kan man ta lite extra kräm också. Så får det liksom gotta sig här inne. Jag har handkräm vid vår tvål på toaletten. Så fort jag tvättar mina händer så smörjer jag in händerna direkt efteråt. Jag ska faktiskt gå och fixa lite kvällsfika. Klockan är runt 9 nu. Alltså jag är astrött. Det hade varit riktigt nice om jag bara hade somnat och bara sov typ 12 timmar. Alltså mitt favoritte just nu det är Icas chai-te. Jag gör så att jag fyller upp halva muggen med vatten. Låter chai-teet stå i typ 5 minuter. Har i 2 sockerbitar. Man kan ju använda honung också om man vill ha det. Nu har jag fan köpt honung. Jag ska köra på honung ikväll. Jag har inte haft det för att den har varit nästan slut. Så jag har köpt sockerbitar istället. Men jag ska köra på honung idag. Och sen när det har stått i 5 minuter så häller jag upp resten av glaset med... Bra, ni hör mig. Men jag fyller upp resten av glaset med Oatly's i-kaffe. Sätter in i mikron, värmer 1 minut och sen så skummar jag den med en sån här visp. Så blir det chai latte. Jag ska ha en liten sån här till. Fan vad liten den var. Vi tar 2. Nu ska jag sova. Ni får ha det så jättebra så ses vi imorgon. Hejdå.